Fin Åby torsdag, måndagskvällen, bra väder och glada vinnare. Jörgen och sen han låg i kapp med fotografen i alla fall. Det var många hemmasegrar och vi började alltså uttagningsloppet till amatör SM som Jörgen och sen vann med Stallenkos Travolta Treb. Lite rolig grej var att senast Jörgen var i final i just amatör SM så gick loppet på Visby, finalen alltså, och finalen går även detta år på Visby. Och sen ansatte hästen i tidig ledning och körde ett jämn och frisk 15 fart. Med en 10 avslutning sista fem så hade han inga problem att gå undan den här segervane italienska hästen som Admir Sukanovic har i träning. Det var 30 000 kronor till vinnaren och det blir alltså Gotland och Visby, Jörgen Hussein, som får representera Åby i amatörhästen som går där. Stort lycka till säger vi till honom givetvis. Ytterligare ett försökslopp var det. Det var Summer Meeting Talents där Bo Falsig hade ställt i ordning Benoit Simoni till ett förträffligt skick. Kevin Oskarsson körde hästen. Kevin var offensiv bakom Benoit Simoni som var loppets favorit. Och han höll undan med en huvudsmarginal på en 16,0. Det var 30 000 kronor i första pris. Det är Harry S. Johanssons Entreprenad AB som äger Benoit Simoni som gjorde ett mycket fint dagsverke för Kevin Oskarsson och alltså nu klar för finalen på Grillnatta. Ett bra dagsverke gjorde även Robertsbergs Malkin som har varit ute mycket på V75 under slutet. Nu var han ute över kort distans. Han visade startsnabbhet i bägge ändarna av loppet. Han var på 1,11,9, sprang hem 30 000 kronor. Och det var en mycket fin insats av Malkin som såg ut att ha en hel del krafter kvar i mål. Det är Curie Amazing som äger den här hästen och Malkin fortsätter att utvecklas fint och man blir inte förvånad om det vankas fler V75 starter för honom. Det är ju en häst som har varit med både i försök och final på V75 med stor framgång och gårdagens seger var den 8:e i den 30:e starten så han har en hög segerprocent Malkin. Kanske kan vara en riktig joker i Solvallas jubileumspokal. Glada ägare på plats bland annat spelexperten Anders Malmrot som hade åkt ända vägen från Stockholm för att titta på sin häst och det var ju kul med så fint besök i vinnarcirkeln givetvis. Men han var inte klar. Kvällens konung, Bo Falsig. Han har till och med tagit av sig glasögonen här bakom Filippe Webb som han satte dit efter en vaken styrning, den gode Falsig. Hästen var jättefin när den vann på 1,15,0 från positionen utvändigt ledande och det här var hästens blott den femte starten. 30 gånger pengarna fick man så Falsigs hejarklackar är en riktig lyckad dag på Toton får man anta i alla fall. Det är Robert Jonsson som äger hästen med flera. Petra Bengtsson är hästens skötare och hon var strålande glad efter hästens andra seger i den femte starten. Och nu har han tjänat 65 000 kronor och han har fin styrka den här krabaten efter Explosive Matter. Riktigt lyckad kväll alltså för Bo Falsing som noterades för en dubbelseger. Kul var det givetvis. Nu blir det lite sommarlov här på Åby. Vi syns på Grillnatta. Ha det gött. Hej.